Välkomna! Idag ska vi ta och jobba med något som kallas för komplementhändelse. Och anledningen till det är att när man har en fråga som till exempel sannolikheten att slå minst en sexa med en tärning, eller med två tärningar, eller med tre tärningar. Så det här, minst en sexa, kan ibland vara lite svårt att räkna ut. Så då kan man använda komplementhändelsen för att göra det. Vi ska först börja med att förklara vad är en komplementhändelse. Jag är ju intresserad av att slå en sexa. Komplementhändelsen är att jag inte slår en sexa. Så det är alltså komplement till sexa. Så att om jag tänker med komplementet är det ju motsatsen. Vill jag ha en sexa så är det att slå 1, 2, 3, 4 eller 5 som är komplementet. Det jag också behöver veta när jag ska räkna med det här, det är att p-händelse plus p-komplement är lika med 1. Det är så att det är 100% chans att någon av dem här händer. Så att om jag tar min tärning, den här, slår, ja, det är 100% chans att det blir någonting. I det här fallet var det komplementhändelse till 6. Därav det här. Och vi ska återkomma till den här när vi ska räkna. Men vi börjar med att fundera på den här sannolikheten att min slår en 6 med en tärning. Jag börjar rita upp ett trädiagram här där den här första förgreningen står för tärning nummer 1. Och sannolikheten att man slår en 6, ja, det är en sjättedel. Och 5/6 att vi slår någonting annat. En sida av 6 på tärningen. Så om jag då går tillbaka till den här första. P. Sannolikheten att slå minst en 6 med tärning. Ja, men den är ju en 1/6. Antingen så får jag en 6 eller så får jag inte. Om vi nu tänker så här. Ja, men nu ska jag slå 2 tärningar. Ja, men då måste jag ju börja på att förgrena mitt trädiagram här. Så jag ritar dit ytterligare en gren. Och har först slagit en sexa så kan jag ju såklart slå en till. Eller någonting annat. Har jag inte slagit en sexa först så kan jag ju slå en sexa. Eller någonting annat. Tärningen ser fortfarande likadana ut så det här är oberoende händelser. Så har jag slagit en sexa finns det fortfarande 6 sidor och en av dem är en sexa. Så att alla sannolikheter är oförändrade. Det är inte så att det försvinner någon sida när jag slagit. Så här har vi tärning nummer 2. Ja, då tänker vi så här. Minst en sexa ska vi slå. Och då måste vi ta reda på för det första, vad betyder att det är minst en sexa? Ja, om jag nu tänker mig, jag börjar med att slå en sexa. Kan jag få minst en sexa? Ja, här har jag faktiskt slagit en. Spelar en roll vad jag slår på nästa dag? Nej, det gör det inte. Jag kan slå en sexa till. Eller inte. Här har jag redan minst en sexa. Här får jag 2. Och det uppfyller kravet ändå. Här har jag slagit en sexa och så någonting annat. Så det är helt okej det också. Vi kan fundera på vad händer om jag första gången inte slog en sexa. Ja, om jag slår en sexa nästa gång så har jag uppfyllt kravet. Om vi då börjar på titta, hur ska jag räkna på det här? Så måste jag tänka då. Alla de här grenarna måste jag på något sätt få med. Så att antingen slår jag 6-6 eller 6 och inte 6 eller inte 6 och 6. Och eller i sannolikheter betyder att vi ska addera saker. Så vi gör en beräkning på det här. Så sannolikheten minst en sexa på 2 tärningar. Då har jag den första varianten. Där 6-6. Och sannolikheten att hamna här nere. Det är 1/6 först. Och 1/6 av det. Så att 1/6 gånger 1/6. Att jag ska få en sexa sen någonting annat. Det är ju först 1/6. Och sen ska det inte stå 5/5 utan 5/6 där. Gånger 5
sjättedelar. Och sista då, 5/6 att jag inte får och sen får jag en på 1/6. De här bråkmultiplikationen får jag börja med att räkna ut. Så första är ju då 1 gånger 1 i täljaren och 6 gånger 6 är nämnaren 36. Plus 1 gånger 5 i täljaren och 6 gånger 6 i nämnaren. Och sen slutligen 5 gånger 1, 6 gånger 6. Så du säger att jag har ett antal 36-delar, lägger ihop dem. 1 plus 5 är 6 plus 5, det är 11 36-delars chans att jag slår minst en sexa. Det vill säga att jag slår en eller två sexor. Med två tärningar. Men vi var ju faktiskt intresserade av vad händer när vi slår tre tärningar. Ja, vi utvidgar vårt trädiagram här och ser efter vad händer. Ja, vi börjar återigen reda ut. Minst en sexa, det innebär att jag kan slå en sexa, två sexor eller tre sexor. Så att om vi tänker, ja, jag slår en sexa, jag slår en till sexa, ja, då kan jag absolut slå en tredje sexa. Jag ska skriva ut också att det här är tärning nummer 3, den där raden. Men jag kan ju lika väl slå två sexor och sen någonting annat. Jag har fortfarande minst en sexa då. En sexa. Inte en sexa och sen en sexa. Jaha, det uppfyller också kravet. En sexa, inte, inte. Ja, där har jag en sexa. Det är minst en. Inte, sexa, sexa. Går bra. Inte, sexa, inte. Ja, en sexa där. Inte, inte. Och en sexa funkar också. Så då har jag alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kombinationer. Och när jag nu ska tänka, aha, hur ska jag räkna på det här då? För nu börjar det på vara mycket. Ja, jag ska ju ta den här sannolikheten, första. Och ta mig hit ner en sjättedel gånger sjättedel gånger sjättedel. Plus en sjättedel gånger sjättedel gånger 5/6. Plus en sjättedel gånger 5/6 gånger 1/6 och så vidare. Så att om vi börjar på att skriva på det här. Hur ser beräkningen ut? Så då har jag alltså första grenen, en sjättedel gånger en sjättedel gånger en sjättedel plus nästa gren som har en sjättedel gånger en femtedel, 5/6. Plus, och här stannar vi upp och så inser vi att oj, här har vi en bråkmultiplikation med tre bråk, en till med tre bråk och vi kommer alltså att få en sån multiplikation per varje. Vi kommer dessutom att addera alla de här. Så det här blir mycket jobb. Men om vi då istället utnyttjar möjligheten att räkna med komplementhändelser. Att en händelse plus komplementet är lika med 1. Så kan jag förenkla det här. Jag kan helt enkelt skriva om det här. P minst en sexa, tre tärningar, är samma sak som 1 minus komplementhändelse. Eftersom de här två tillsammans ska vara 1, så om jag då egentligen med algebra tar bort sannolikheten för komplement på båda sidor så får jag 1 minus komplementet där. Så om jag vet den här komplementet kan jag räkna ut den. Och då är det så himla fiffigt att när det gäller just komplementet i det här fallet. Med uttrycket minst en sexa till exempel. Eller minst en av någonting. Så har vi att om jag slår inte, inte och inte. Så är det komplementet.
För där har jag ju ingen sexa. Och då upptäcker man, vänta nu, det är bara en väg. Så då behöver jag bara räkna ut sannolikheten att ta mig hit ner. Så kan jag komma åt sannolikheten att komma ner till alla de andra 7 varianterna. Så det jag gör nu, det jag tänker ut av, ja men komplementet i det här fallet, ingen sexa. Räkna på det istället. Så, jag får 1 minus, och så tänker jag, men vad är sannolikheten att jag inte får någon sexa? Ja, det var ju då 5/6 att jag inte får en sexa första gången, 5/6 nästa gång och 5/6 sista. Sådär va. Och då ser jag att jag har en enda brott med multiplikation och så har jag ett heltal. Så jag räknar ut här 1 minus 5 gånger 5 gånger 5 i tälljaren. Så det är 125. 6 gånger 6 gånger 6 i nämnaren är 216. Jag gör om den där till 216 delar. Så 1 är samma sak som 216, 216 delar. Det vill säga delar det med sig själv, så får jag 1. Då har jag inte andra värdet. Minus 125. 216 delar. Så jag kan ta täljare minus täljare. Och det blir då 91. 216 delar. Och då har jag räknat ut sannolikheten att få minst en sexa med 3 tärningar. Genom att använda komplementhändelsen. Så det blir alltså en genväg. Så om vi sammanfattar. Om vi har uttrycket minst en, så får vi väldigt många kombinationer som ger oss minst en sexa. Och komplementet till det är att vi inte får en sexa. Så det är bara en enda variant. Och det kan vi säga att redan på första nivån, ja, en variant som inte. Då spelar det som ingen roll vilken jag väljer. Komplement eller riktig händelse. Men redan när jag har 2 tärningar, så säger jag att 1, 2, 3 som jag egentligen är intresserad av, men bara ett komplement. 3 tärningar, 7 stycken och en inte. Och så fortsätter. Hade jag tagit 4 tärningar, då hade jag haft 16 kombinationer. Och då hade 15 varit de jag vill ha, men bara en är komplementet. Alltså kan jag använda komplementet för att räkna ut det här. Men kom ihåg då. Sannolikheten för händelsen är samma som 1 minus komplementet. Det var allt för den här gången. Tack och hej!